Jag heter Lena Britz, jobbar som projektledare på Praktiktjänst. Det är Sveriges största vårdgivare, privat. Och kort, vilken situation befann du dig i när du började titta på en ledarkurs, en ledarskapskurs? Vilken situation befann du dig och bolaget i vid den tidpunkten? Jag befann mig i den situationen att jag hade jobbat länge med projektledning, men vi stod inför en stor förändring och jag skulle ta vid det här förändringsprojektet då. Och det fanns ett väldigt motstånd i organisationen som det kan göra vid förändringar. Inte ovanligt. Så det krävdes lite mer av mig som projektledare. Och då började du titta runt efter kurser. Hur gick tankarna då? Hur gick den här processen till? Jag lyssnade runt bland projektledarkollegor egentligen, bland andra företag, och lyssnade lite vad de tyckte var bra. Och då kom Vinell upp flera gånger, så då började jag titta på det. Och när du tittade runt, vad kände du var viktiga kriterier för dig vid val av en leverantör? Det viktigaste egentligen var att det skulle skapa en långsiktig förändring för mig. Jag behövde någonting att växa i. Någonting också som gav mig konkreta verktyg att använda under den här processen. Så långsiktighet och kvalitet var väl de ord som jag tänkte. Ja, det här var ju en ganska intensiv kurs. Vad var dina upplevelser från den här kursen? Mina upplevelser var ju att från första början så var det ett väldigt bra tempo. Man lärde sig saker från första minut. Och det där höll i sig hela veckan utan att man egentligen tyckte att det var jobbigt på något sätt. Utan det var otroligt kvalitativt. Kursledaren var väldigt duktig också. Kunde förmedla sin kunskap väldigt bra. Jag fick också väldigt mycket erfarenhetsutbyte av dem som gick den här kursen samtidigt som jag från andra branscher och så. Ni använde mycket video också under kursen och dina reflektioner där. Video är alltid svårt för man har en tendens att fokusera på videodelen, men så här i efterhand så tycker jag att det var väldigt bra för man hade ju chans att verkligen granska det här objektivt efteråt. Så det var en hjälp på så sätt. Och nu har det ju gått ett tag sedan du gick kursen, så då är det alltid intressant, vad ger det för effekt i linjen och vad är dina reflektioner där? Vilken effekt har det givit dig och ditt företag att gå kursen? Det har givit väldigt stor effekt tycker jag, för att jag har ju lärt mig att egentligen, kan man säga, anpassa mitt projektledarskap ut efter situation och också lärt mig använda konkreta verktyg när det gäller problemhantering, svåra samtal och sådana saker. Så att när det uppstår olika situationer längs vägen i ett projekt så vet jag vilka redskap jag har. Och det är en otrolig trygghet.